Hej! Varmt välkomna hit till Internetstiftelsen och lanseringen av den här otroligt viktiga och spännande antologin. Vi har med oss redaktörerna här, så jag tänkte be er komma upp på scen. Och medan ni gör det ska jag berätta varför vi är här då. Jag heter Jannike Tillå och jag är kommunikations- och affärsområdeschef på Internetstiftelsen. Vi är en oberoende organisation som verkar för ett internet som bidrar positivt till människor och samhälle. Och vi hanterar den svenska toppdomänen .se, det är så vi tjänar våra pengar. Och överskottet återinvesterar vi i olika satsningar som ska bidra med kunskap om internet och digitaliseringens påverkan på individ och samhälle. Och om det är något som påverkar oss så är det ju det här vi ska prata om idag. AI och makten över besluten. Det handlar om demokrati, det handlar om påverkan på offentlig sektor och individer på många olika sätt. Och det är väl lite det vi ska gå igenom. Men jag börjar med att låta redaktören presentera sig. Maja, vem är du? Tack så jättemycket. Maja Fjästa heter jag. Jag är gammal teknikforskare, docent i teknikhistoria. Nu är jag verksam både på Institutet för framtidsstudier och Karolinska institutet. Har också en bakgrund i politiken som statssekreterare. Simon. Ja, Simon Winge. Jag är på SSR, chefsekonom där. Och vi har ju väldigt många medlemmar som där algoritmer AI har gjort sitt intåg på stort, på bred front med automatisering av beslut och AI, beslutsstöd och så vidare. Så att det är väldigt många medlemmar hos oss som pratar om det här. Ja, hela samhället pratar om det här. Vi är ju i en väldigt omvälvande tid kan man säga. AI och makten över besluten. Ni pratar om att teknik är politik och att det finns en risk att vi med att tekniken krockar med de gamla för demokratiska centrala principerna om man inte värnar dem. Och det är lite det som egentligen i den röda tråden kan man väl säga i den här boken på olika sätt. Varför är den här boken viktig? Varför finns den? Varför initierade ni det här arbetet överhuvudtaget? Ja, men jag tänker att vår ingång är från lite olika perspektiv. Både att den täcker många frågor tycker jag samhällsdebatten, men också att vi har lite olika. För mig, jag är en liten dubbelhövdad hydra känner jag bland de här frågorna. Både som teknikforskare där jag tycker att det här är ett oerhört intressant exempel på hur teknik och värderingar vävs ihop och hur värderingar byggs in i teknik. Jag tänker att det här är en gammal diskussion i teknikforskning, men det blir så oerhört tydligt i algoritmer. Men också som gammal politiker så tycker jag, om jag ska vara självkritisk, att politiken har varit väldigt, väldigt vag och väldigt feg kanske inför teknikutveckling. Om vi ser på hur bilen infördes i samhället, så visserligen tog ett par decennier att få ordning på det, men så man införde inte bara bilen och lät den bete sig hur som helst, utan vi har en trafiklagstiftning, vi har vägar, vi har körkort, vi har säkerhetsbälten. Det finns ett ramverk att skriva in bilen i, och det här skulle jag vilja se kring AI också, en medveten politik kring införandet av AI och algoritmer. Mm. Ni citerar ju Platon i introduktion. Berätta, varför gör ni det, Simon? Ja, men första citatet handlar om en dialog då, när skriftspråket införs i gamla Grekland då. Och då är man väldigt chockad över det här och bestört nästan. Och medan ChatGPT och den typen av teknik är ju också ett skriftbaserat AI-hjälpmedel. Och då, jag tycker det finns paralleller man kan dra. Både att man var bestört då, vi är bestörta nu. Men också att när det infördes då så förändrade det också massa saker i grunden som alltid förändrades. Och det, så kommer det bli även nu. Och vi, mycket av det vet vi inte ens. Så att den liknelsen. Jag vill också haka tag lite på Majas bil så metafor där. För att vi har ofta hört när vi skriver den här boken, för att skriva om det här måste man vara väldigt duktig på AI, fick vi höra ofta. Och då om man tar bilmetaforen så är det liksom liknelsen. Vi gör om våra städer, vi planerar dem efter bilen. Ska man vara väldigt duktig på rally för det? Jag tror inte det. Så att, så har vi, eller gör det snöat när vi har satt ihop den här boken. Och hur hamnade just ni två i de här frågorna? Ja, vi jobbade ihop gyllenåret 2014 med delvis de här frågorna på statsrådsberedningen. När frågan var ganska, jag ska inte säga att frågan var ganska ny, men då fanns det en nyvakenhet som kanske delvis finns kvar faktiskt kring frågor om algoritmer i samhället. Och vi landade nog lite i både jag och Simon att vi tyckte att debatten inte utvecklas mycket sedan 2014. Det vill säga att det finns fortfarande den här undfallenheten kring teknik. Det finns fortfarande en naivitet kring vad algoritmer är. Och det finns fortfarande en ovilja att diskutera frågan ur ett politiskt perspektiv. Så att någon typ av teknikpolitisk bakgrund tror jag vi båda har i frågorna.
Och när man läser er introduktion så kan man ana en viss pessimism. Är ni kritiska och pessimistiska till AI-utvecklingen, eller hur ser ni på den här utvecklingen egentligen? Jag tycker det finns en, alltså, det är väldigt entusiasm i hela. Så bara om man ställer vissa kritiska frågor, då låter man ju som att man är väldigt kritisk. Men de frågor vi ställer är ju då, hur ska offentlighetsprincipen kunna funka? Hur ska vi kunna ha insyn med algoritmerna? Jag vet inte om man är så kritisk för att man ställer de frågorna. Jag tycker inte det. Men... Snarare en förutsättning, tänker jag, att vi ska kunna införa AI, att de här frågorna ställs. Så jag tänker snarare att vi är en del i att ta emot och diskutera en teknik. Och jag skulle kanske nästan säga att vi är mer pessimistiska kring politik än teknik, vilket också känns lite hårt. Men boken är ju en appell till politiken, inte till tekniken egentligen. Då måste jag fråga, varför är det så svårt att få våra politiker att diskutera teknik? Ja, men det finns en väldigt, och det som vi är lite inne på i det här introduktionskapitlet, det finns en rädsla för teknik, tänker jag. Det finns en uppfattning om att tekniken driver sig själv på något sätt som jag tror är väldigt farlig. Och som vi har haft i många olika teknikskiften i samhället. Att man ser det här som det är bara något som kommer och som går av sig själv. Medan vi vill säga att nej, men tekniken implementerar inte sig själv, utan det här behöver vara demokratiska beslut. Hur vi utformar samhället bestämmer vi ihop. Så jag tror att det är en kombination av en rädsla, men jag tänker också att i det här att teknik är makt, som vi skriver i inledningskapitlet, så är det klart att det är flera grupper som också vill ha den här makten. Ibland är det ganska bekvämt att vara ingenjör eller teknikutvecklare och få den här makten själv. Det tänker jag inte heller man ska vara naiv kring, att är teknik makt så finns det också maktkamper kring teknik. Jättespännande. Jag tror också att det finns en rädsla att man, när man säger något, så att man låter lite dum, att man inte är bra på rally, man kan inte... liksom AI och tekniken bakom. Man råkar säga att internet är en fluga. Ja, men precis. Det finns ju en massa sådana exempel. Och vår poäng här mot politiken, men också vi som förbund mot våra medlemmar, är så här. Det är makt, det är politik. Men vi måste ut där och utmana här. Även om man känner att man inte förstår någonting. Absolut. Så att det är här det utkämpas. Alltså. Jag vill bara säga, nu var ju inte Ines Husman här och kan försvara sig. Men jag kan säga att vi har internetmuseum.se. Det är ett museum som vi har, där vi intervjuar just de tongivande personerna som avgjorde att internet blev som det blev i Sverige. Och där kan man faktiskt läsa och höra en längre intervju med Ines om hur hon uttryckte sig egentligen. Så jag vill bara rekommendera alla att göra det. Ja, Maja, du har ju också en erfarenhet av kris som statssekreterare under covid-19. Skulle du säga att vi är inne i en AI-kris redan? Ja, men jag tycker att krisordet är oerhört intressant. När säger vi att någonting är en kris? Och en kris kan inte vara, minsta störning av normalläget kan inte vara en kris. En kris implicerar ju också att någonting är en fara. Och det som är bekvämt med att använda krisordet är ju att man allokerar resurser kring någonting. Och det är klart att det är därför som det är ganska bekvämt att beskriva AI som en samhällskris. Jag tycker kanske att man ska använda förändring är bättre. Jag är också ibland lite rädd för ordet utveckling, därför att det pekar på någon slags rörelse framåt. Samhället förändras, tekniken förändras och vi behöver vara aktiva i det. Men jag har ju precis skrivit en bok om krishantering kring corona, och det finns ju likhet i det här lite snabba skeendet, tycker jag. Och där tycker jag att man kan lära sig av krishanteringslitteraturen också i technology assessment eller teknikmottagande.